Den under 200 år fortgående industriella revolutionen har skänkt mänskligheten det största välståndet i världshistorien. Vi har utan hänsyn till framtiden drivit våra maskiner med fossila bränslen och paketerat vår mat i plast. Konsekvenserna av vår vårdslöshet blir idag mer och mer uppenbara när våra hav snart innehåller mer plast än fisk. Europeisk fågelindustri genererar varje år närmare 3,1 miljoner ton fjädrar. Det är tillräckligt mycket för att täcka hela Helsingborg med 30 meter tjockt lager fjädrar. Dessa fjädrar ses endast som en restprodukt och behandlas som avfall. Ett av de alternativa användningsområdena till denna enorma volym fjädrar är att miljövänligt bioplast utvunnet av fjädrarnas keratin.